Jag heter Marie Lundberg och är utbildare på Dermarom för våra mer kemiskt avancerade hudvårdsmärken. På Elisabeth Arden Pros grundkurs, där går vi igenom behandlingsfilosofin. Vi jobbar med ingrediensteknologier, produkter. På eftermiddagen så kommer vi göra kurer och vi kommer göra penslingar på varandra och jobba igenom filosofin i kurtänken. På steg 2-kursen då repeterar vi produkterna. Vi jobbar lite mer med kurtänk och vi gör en sköna Skin Luxury Facial där vi lägger fokus på peel pads både på kroppen och på ansiktet. Kurserna är mellan 9 och 16 och vi varvar teori och praktik. Välkomna!